Hej, Jonathan Lind heter jag. Jag är läkare på klinisk farmakologi på Karolinska och jag har en del erfarenhet av att göra metaanalyser. Och i den här introduktionen till metaanalys så tänkte jag framförallt berätta vad de är för något och hur de fungerar, vilket förhoppningsvis kan vara till stöd för den som har att läsa metaanalyser och tolka dem. Det kan också vara en grund för den som senare vill göra en metaanalys, men då kommer man behöva ytterligare information vid sidan om för det praktiska handhavandet. Man kan ju inleda med att fundera över vad en metaanalys är, och rent språkligt så betyder det en analys av analyser. Så det handlar alltså om att man tar data från flera originalstudier och slår ihop dem, polar dem och analyserar dem tillsammans för att få ett gemensamt estimat av en effektstorlek eller vad det är man tittar på. Den stora poängen med det här är att det ger en ökad statistisk styrka, en bättre precision. Det blir alltså möjligt att med större säkerhet tala om hur stor effekten av till exempel en behandling är, och också att få signifikanta resultat om det är så att det finns en effekt. Man får alltså en bättre styrka. En bieffekt av det här är att man också har en möjlighet, en rätt unik möjlighet att påvisa så kallad publication bias, publikationsbias, som handlar om att vissa studier aldrig publiceras, så att det kan ge en snedvriden bild av till exempel en behandlingseffekter. Metaanalys är inget nytt, utan det är faktiskt så att det första polningen av data till sammanslagna studier, det gjordes någon gång på 1600-talet med astronomiska data från olika astronomer. Men inom medicinen så har man inte hållit på så länge, men i alla fall i över 100 år. Den första metaanalysen, eller vad man menar var en metaanalys inom medicin, den kom 1904 och gjordes av den här mannen, Carl Pearson, som också har givit oss den vanliga korrelationen och Chi2-testet och uppenbarligen även metaanalysen. Han publicerade 1904 den här artikeln i British Medical Journal som beskriver data från sammanslagna data från ett antal brittiska studier på någon form av inokulation, vaccination mot enterisk feber. Och då hade man utfört ett antal studier i bland annat Indien och Sydafrika, de olika kolonierna. Och han polade ihop det här för att få någon slags sammanfattande bild av hur effektiv behandlingen var. Om man pratar metaanalys är det väl också svårt att undvika Cochrane Collaboration, som ju nästan blivit synonym med metaanalys och som också har en sån här forest plot i sin logotyp. Och det är ju själva resultatet av en metaanalys brukar presenteras på det sättet. Cochrane grundades 1993 och är en non-profit organization, en icke-vinstgivande organisation som metaanalyserar och tar fram, sammanställer evidens för behandlingar av olika slag inom medicinen. Namnet här kommer från Archie Cochrane, som dock inte har någonting med själva Cochrane Collaboration att göra, för han var död redan när Cochrane-samarbetet inleddes. Men det är döpt efter honom för att hedra honom. Och han var en skotsk läkare som arbetade mycket med EBM-frågor, alltså Evidence-Based Medicine. Cochrane-samarbetet har i nuläget, eller säger sig ha, 37 000 medarbetare. Det är naturligtvis inga heltidsanställda, utan det rör sig om läkare och andra forskare som alltså bidrar till det här utan ersättning i en eller annan form. Men det är en väldigt stor sammanslutning, ett nätverk. Och det man gör är i stor utsträckning systematiska litteraturöversikter och metaanalyser av det inom då det medicinska området. Men det är inga, inte nödvändigtvis proffs på metaanalys som gör det här, utan Cochrane erbjuder en plattform med mjukvara och manualer för hur det ska gå till, och sen är det ofta specialister inom de enskilda fälten som utför metaanalyserna. Systematisk litteraturgenomgång då, eller systematic review, det är i princip en nödvändighet om man ska göra en metaanalys, därför att metaanalysen är ett matematiskt sätt att sammanfatta resultaten från de olika studierna och få ett övergripande resultat. Men det blir
naturligtvis väldigt viktigt vilka studier man stoppar in i den här analysen. Om man bara tar de studier man tycker ger rätt resultat, de som har givit positiva utfall som man gillar, och så gör man en metaanalys på dem, då blir ju det sammanfattande värdet inte mycket att ha, eftersom det blir ju naturligtvis positivt för att man valt ut sådana studier. Så att för att en metaanalys ska vara av något värde egentligen, så behöver man nästan alltid inleda med en systematisk litteraturgenomgång där man då försöker få tag på alla tillgängliga studier och all tillgänglig data som finns, så att man sen kan analysera den ihop. Det är inte alltid nödvändigt med en systematisk litteraturgenomgång. Det kan vara så att man till exempel bara har gjort två studier på ett nytt läkemedel som inte finns på marknaden än, och det är helt otänkbart att det skulle finnas något annat där ute. Och då kan man ju förstås göra en metaanalys på de två studierna bara, utan att leta med ljus och lykta. Men normalt sett så ska man göra en systematisk genomgång, och att den är systematisk betyder att man kan redogöra för precis hur det gick till, så att en annan grupp av forskare skulle kunna upprepa det här och få samma resultat. Man vill alltså få bort den subjektiva komponenten i det, så att man kan reproducera det man gjort. Och i en systematisk litteraturöversikt så brukar man inleda med att definiera vilka källor man ska ha. Det kan vara litteraturdatabaser som PubMed, Hembase och liknande. Det kan vara studieregister där man förregistrerat randomiserade kontrollerade prövningar. Det kan vara referenslistor som man går igenom i studier och översiktsartiklar. Man kan ibland använda sig av kongressabstracts, fråga experter på området om man känner till några studier som inte har fångats upp på annat sätt. Och målet är att fånga in så många studier det bara går på det man vill studera. Sen ska man ha en transparent och tydlig sökstrategi, det vill säga det sätt som man sökt efter studierna på, med till exempel sökord. Det kan vara olika mesh-termer och indexeringstermer för att hitta den information man är ute efter. Och man ska ha definierat vilka studier som får vara med, det vill säga inklusionskriterier, och vilka studier som inte får vara med. Så att man till exempel kanske bara vill titta på randomiserade studier, eller man vill titta på patienter som uppfyller vissa kriterier, medan patienter med en lite annorlunda sjukdomsbild inte ska vara med. Så det beror på vad det är man vill studera, men det ska vara tydligt hur man har definierat det här. Man ser ibland att man valt enbart studier publicerade på engelska, och det är ju inte helt lyckat, för att det kan finnas en viss skevhet så tillvida att negativa studier som inte visar det man ville, små studier liknande, kan i större utsträckning publiceras på andra språk än engelska, för att de inte har lyckats ta sig in i de stora tidskrifterna med hög impact. Så att om möjligt så bör man naturligtvis försöka få med även publikationer på andra språk, och det brukar inte vara omöjligt att få en översättning gjord nu för tiden. När man väl har hittat studierna så ska man extrahera data ur dem, gå igenom dem och plocka ut data på ett systematiskt sätt, de data man är intresserad av att analysera, och även kringdata som behövs för analysen, eller bara för att tala om vad det är för typ av studier man har. Och då ska det redogöras för vem som gjort detta, om det är flera personer, vad som händer om de tycker olika, vad det är de har dragit ut ur studierna, hur har de här sakerna kodats, om man haft dem som kontinuerliga variabler, eller har man delat upp i någon slags grupper. Ålder till exempel kan ju hanteras som bara en siffra, eller man kan dela upp det i åldersstrata. Det kan också vara så att man hittar studier som man ser nog har den information man är intresserad av, men som inte publicerar den i publikationen. Man kan inte få ut den direkt ur den publicerade studien. Då kan det vara väldigt fruktbart att kontakta författarna. Och det är bra om man har gjort det när man gör en metaanalys, kontakta författarna för att försöka få tag på den här kompletterande informationen som behövs för att det ska gå att göra en metaanalys. Och det är en styrka om man gjort detta. Man brukar också nästan alltid på ett systematiskt sätt bedöma studiekvaliteten eller risken för bias, alltså systematiska fel i studierna, för att se vad det är för kvalitet man har och se om resultatet skiljer sig åt mellan studier med hög kvalitet och låg kvalitet och liknande.
Och slutligen så behöver man ju förstås bestämma sig för vilket utfall är det vi vill titta på. Hur ska det definieras? Hur ska det kodas? Och vilken metod ska vi använda för att analysera det här? Så det är allt sånt som man behöver ta ställning till och som ska redogöras för i en metaanalys. Här är ett exempel från en av de studier där jag varit med. Och vi tittade här på hur en viss gen, CYP2C9, påverkar känsligheten för det blodförtunnande läkemedlet Varfarin. Och då kan ni se vår sökstrategi här. Vi sökte primärt i PubMed och Embase. Och vi använde oss då av så kallade mesh-termer som är en slags indexord som hängs på varje publikation i PubMed. Och som ni ser så har vi cytokrom här, lite olika varianter av cytokrom P450 i det system som den här CYP2C9 ingår i. Vi har olika genetiska markörer, genotyp, gener, genetics, alleler och så vidare. Sen har vi textord, bara fritext för att försöka täcka in vad man kan ha använt här, vad man kan ha kallat det för i titeln eller i abstract. Och sen har vi kombinerat det med Varfarin som är själva läkemedlet. Och i Embase hade vi en lite annorlunda sökning som såg ut så där. Och tanken här är att man ska få en så bred sökning som möjligt, tycker jag i alla fall. Man ska alltså inte försöka snäva av så att man bara hittar precis de studier man är intresserad av, utan i den primära sökningen så är det bättre att söka brett så att man ser till att inte missa någonting. Sen manuellt gå igenom och kassera det mesta av det man hittar så att man ändå är säker på att man har fått med det som man faktiskt var ute efter. Så till vår primära sökning så hittade vi nära 1200 publikationer som ni ser här. Och en sån här illustration brukar alltid finnas med som visar hur flödet av studier varit i studien i metaanalysen. Vi kunde exkludera 970 stycken när vi hade läst abstract för att man såg att det här hade inte riktigt med sakerna att göra eller det saknades originaldata i studierna. Efter att vi exkluderat de 970 studierna så hade vi kvar 201 studier där vi tog fram dem i full text och gick igenom dem hela artikeln. Och då kunde ytterligare 90 exkluderas för att de inte riktigt stämde överens med våra inklusionskriterier. Så att totalt var det 111 studier som vi var intresserade av och som vi ansåg hade bäring på den här frågan som vi ställde oss. Och frågan var ju då hur varfarindosen påverkas av olika genotyper i CYP2C9. 46 av de här 111 kunde vi sedan exkludera eftersom det var dubbelpublikationer, det vill säga man publicerat data till flera olika publikationer, samma data, och då kan man naturligtvis inte läggas in i samma analys för att det blir dubbel användning av samma data. I 46 fall så såg vi att det fanns nog intressant information, men det behövdes ytterligare information från författarna så att vi hörde av oss till dem. Och där fick vi faktiskt ytterligare data från 20 författare så att de studierna kunde inkluderas. Sammanfattningsvis så hade vi 39 studier med i den slutliga analysen. Och när man gör en metaanalys så gäller det att ha en väldigt välavgränsad fråga. Man kan inte bara fråga sig hur bra är det med mjukgörare vid hudsjukdom eller så, utan man måste fråga sig precis, man måste definiera vad är det för behandling och det är behandlingsfrågeställning, vad är det för patientpopulation, hur har vi tänkt oss att den här effekten ska mätas, vad är det för tidsaspekter vi har. Så att man måste definiera vad det är man undrar över och resultatet blir oftast en siffra i princip. Ett mätvärde, ett estimat. Och rent praktiskt så rör det sig egentligen om ett slags medelvärde av resultaten från de olika studierna. I det här fallet till exempel så ser vi hur ett antal studier mätt vilken dosreduktion man fick med genotypen CYP2C9, stjärna 2, stjärna 3 jämfört med stjärna 1, stjärna 1. Och i det här fallet till exempel så låg man 63% lägre, här låg man 47% lägre, 71% lägre. Så det varierar lite mellan olika studier. Och i en sån här så kallad forest plot så visar man då resultatet från varje enskild studie och storleken på de här fyrkanterna motsvarar storleken på studien, antal patienter. Och bredden på de här strecken här, det är så att säga, det är 95% konfidensintervall i de flesta fall som visar alltså precisionen. Ju smalare de är, desto säkrare är man på effektstorleken.
Så det här till exempel är ju en studie med stor osäkerhet, medan den här stora studien så har man ett väldigt exakt estimat. Och här nere har vi då det sammanslagna resultatet från metaanalysen där man kan se att man hamnade på 57% minskad dos som man hade just den här genotypen. Och för att räkna ut det här värdet så har man i princip tagit ett medelvärde av de här, men man har använt ett viktat medelvärde så att man har tillmätt vissa studier större betydelse än andra. Och man kan vikta lite olika. Det vanligaste är att man viktar mot det inversa standardfelet. Standardfelet är då en komponent som avgör vidden på konfidensintervallet. Så att ett stort standardfel innebär att studien har låg precision. Och då, ju lägre eller mindre standardfel man har, desto högre vikt ger man studien. Så att den här studien här uppe kommer att få ett mycket högre, en högre vikt och tillmäta större betydelse för det sammanslagna medelvärdet än vad till exempel den här studien gör. Den kommer man nästan att bortse ifrån. Man kan också göra på andra sätt. Man kan vikta mot antal patienter i studien eller vikta rätt ovanligt mot studiekvalitet på något sätt om man har skattat det. Sen bör man titta på vad det är man polat i en metaanalys. För att i den bästa av världen så skulle man ju förstås ha ett antal mindre studier som var och en är utförda på precis samma sätt och har samma utfall. Och sen kan man slå ihop dem och titta på hur stort utfallet blir sammantaget från de här studierna. Men det är sällan att man hittar så lika studier, utan ofta har man tittat på olika sätt. Om vi till exempel tittar på antidepressiv medicinering så kan man ha mätt depressionssymptom med massa olika skalor. Och man kan ändå vilja slå ihop de här. Och det går att göra, men det kräver särskilda tekniker där man använder standardiserade utfallsstorlekar. Och det innebär också problem förstås, eftersom det inte är säkert att de uppför sig likadant, de olika utfallen. Man kan titta på kontinuerliga utfall, millimeter kvicksilver eller poäng på någon skala. Man kan titta på oddskvoter för binära utfall, relativa risker, hasardkvoter. Så att det finns olika sorter och det går faktiskt att kombinera de här. Till och med binära och kontinuerliga utfall går att göra matematiskt genom att konvertera de kontinuerliga till binära med en slags transformering. Men det är naturligtvis värt att fundera på vad det sen betyder, det man hittar. Man kan också ha blandat olika patientpopulationer. Man kanske har patienter med depression av olika svårighetsgrad och då får man någon slags övergripande effektstorlek hos alla de här, men det är ju inte säkert att det är tillämpbart på de enskilda subgrupperna. Och ibland så polar man olika behandlingar. Om man till exempel tittar på hur effektivt det är med SSRI, selektiva serotoninåterupptagshämmare mot någonting. Och då får man ju ett övergripande mått på effektstorleken där, men det är möjligt att det skiljer sig åt mellan olika SSRI och det är ju ingenting man fångar i det övergripande måttet. Så att problemet när man börjar pola olika typer av utfall, olika patientpopulationer och liknande, det är att man får i och för sig ett gemensamt polat effektmått, men vi vet inte riktigt vad det här effektmåttet betyder, vad det står för, om det kommer från alla möjliga olika sorters studier. När man analyserar resultatet så kan man också ta hänsyn till den här möjligheten att man faktiskt har blandat studier av olika sort. Och man brukar då prata om två olika angreppssätt i analysen, fixed effect-modeller och random effects-modeller. Där fixed effect, den går ut på, bygger på ett antagande om att det egentligen bara finns en stor population, en underliggande population. Och varje studie är utförd på samma population, tänker man sig. Och det faktum att varje studie inte visar exakt samma resultat, det har bara att göra med den slumpmässiga osäkerhet som man får när man på grund av att stickprovet är så pass litet som det är. Av rent slumpmässiga skäl så kommer resultatet att bli lite olika varje gång man gör en studie. Och ju större studie man gör, desto mer exakt resultat får man. Så att en oändligt stor studie, eller två oändligt stora studier, skulle alltid ge samma resultat i den här modellen. Därför att de mäter precis samma sak. I en random effektsmodell
så antar man inte att det är så, att det bara finns en population, utan man säger att det finns flera populationer, till och med ett oändligt antal populationer. Och de är i sin tur, effekten i de populationerna är i sin tur normalfördelad runt någon slags övergripande medelvärde för universum eller alla populationer. Så att om man hittar ett värde där i den ena studien och det värdet där i den andra studien, då beror det på två komponenter, att det här att de inte blir samma. Dels beror det på att den här studien är gjord i en population som ligger en bit bort från det övergripande medelvärdet. Och den här studien kommer ur en annan population som ligger lite längre bort. Det är inget vi ser i resultaten vilken population de kommer ifrån, men det är ett underliggande antagande att de här kommer faktiskt från olika populationer. Och sen har vi pålagrat på det ett fel som beror på rent slumpmässiga fel till följd av att studien inte är oändligt stor. Så att man får ett samplingfel. Så man har alltså två komponenter i osäkerheten här. Det är dels vilken population det är man tittar på och dels det fel som man får, den felskattning man får av medelvärdet i den population man faktiskt tittar på. Och den här random effects-modellen då, den ger vidare konfidensintervall så att man får en lägre precision i resultaten. Vilket man får alltså svårare att få signifikanta resultat. Å andra sidan tar den ju delvis hänsyn till att man har en osäkerhet som man inte låtsas om i den första modellen här, när man säger att det alltid är samma population man är ute efter. Ibland så väljer man metod beroende på hur stor heterogenicitet man hittar i sina resultat. Det vill säga hur stor del av variationen mellan studier som verkar bero på annat än bara rent slumpmässiga samplingfel. Medan andra hävdar att man alltid ska använda en random effects-modell för att det är egentligen alltid ett felaktigt antagande att man skulle ha identiska populationer i de olika studierna. Man får ju också här ut ett medelvärde så att säga. Man får en skattning av den övergripande effektstorleken i universum. Men den blir ju mer svåranvänd eftersom man ju har erkänt att den där egentligen inte är applicerbar på nästan några patienter, utan de riktiga patienterna befinner sig i olika populationer som faktiskt inte ligger på just det värdet. Så att vad man ska använda det där värdet till blir ju lite mer oklart. Och jag nämnde ju heterogenicitet, det vill säga hur heterogena är studierna eller deras resultat. Om man har en situation där alla studier verkar vara gjorda på precis samma population, där den enda variation man har mellan studierna tycks vara att man får lite olika resultat till följd av för små stickprov eller inte oändligt stora stickprov. Då har man en låg heterogenicitet. Medan om man hittar stor variation mellan studierna som verkar bero på något annat än stickprovsstorleken, då har man en hög heterogenicitet. Och det går att mäta den där på olika sättet. Och man ser ofta bredvid resultatet på det här viset. Och då har man det som heter Cochrane's Q-test. Och det är inte Cochrane, utan det här är en annan Cochrane. Cochrane's Q-test är ett signifikanstest som testar om man har en signifikant heterogenicitet. Och i det här fallet så ser ni att vi har det med väldigt hög signifikans. Men det har annars en ganska låg statistisk styrka det här testet, så att även med betydande heterogenicitet så kan man få icke-signifikanta resultat om man har för få studier. I2-värdet är ett annat mått på heterogeniciteten och anger hur stor del av den totala variabiliteten som man sett som kan hänföras till heterogenicitet mellan studierna. Och den kan då variera mellan 0%, vilket skulle betyda att man inte har någon heterogenicitet, och 100% teoretiskt, som betyder att man bara har, det är oklart om man verkligen skulle kunna komma upp i 100%, men det skulle vara väldigt heterogent.